Nu ska vi prata Epiroc med Helena Hedblom som har god kännedom om bolaget, för du har varit i bolaget länge. Välkommen Helena. Tack så mycket. Hur länge är det du har varit i Epiroc? Ja, 23 år är det nu, så det är en många år. Mm. Man har varit, det har varit och det är fantastiskt roligt. Och ni jobbar ju med gruvverktyg och borrar, grävmaskiner, allt möjligt. Hur skulle du beskriva Epiroc? Jag brukar säga att vi är ett 149 år gammalt startupbolag, förstås med all den historik och den stolthet och den position som vi har byggt upp under alla de här åren, men samtidigt möjligheten att skapa någonting helt nytt. Skapandet av Epiroc har ju varit en fantastisk möjlighet för oss att skapa vår egen identitet och bli ett ännu mer, ett snabbare och mer fokuserat bolag. Mm. Jag pratade tidigare med ett annat bolag som presenterade här, som vi pratade om tillväxtdrivare för just gruvnäring. Vilka tillväxtdrivare ser du som era viktigaste? Men om man tittar liksom rent på de underliggande trenderna så är det ju väldigt mycket att den växande liksom befolkningen i världen som kräver mer mineraler, mer infrastruktur. Och sen ser vi också att halterna av malmen går ju ner generellt. Så gruvindustrin blir ju mer och mer komplex. Gruvor måste gå djupare för att hitta samma mängd. Man måste borra och plocka upp mer malm för att få fram samma liksom halter. Men också att det blir mer och mer komplexa infrastrukturer under jord. Mm. Så det här tillsammans, och sen hela den omställningen, den möjlighet som hela hållbarhetsarbetet innebär. Gruvindustrin är ju fortfarande, finns mer att göra vad gäller liksom säkerhet och mer att göra vad gäller att minska CO2-utsläppen. Mm. Så det skulle jag säga är de långsiktiga drivarna för industrin. Mm. Och ni är ju ett av de världsledande bolagen inom just underjordsverksamhet. Tittar ni någonting på att bredda till ovanjord? Vi har ovanjordsprodukter framförallt på borriggar och en stor serviceverksamhet och även borrstål kopplat till ovanjord. Så det, vi är ju väldigt fokuserade på attraktiva nischer som vi säger. Så vi tittar på de nischer, de segment där det är liksom, väldigt krävande applikationer, en stor eftermarknad. Det finns möjlighet att differentiera sig genom teknologier. Så det är framförallt där som vi fokuserar. Men vi tittar ständigt på möjlighet att växa. Och det vi är mycket fokuserade på nu, det är ju att växa de här teknologierna som nu formar gruv- och infrastrukturindustrin framöver. Så det är mycket digitalisering, mycket automation och mycket elektrifiering. Mm. Och det märker man ju när man lyssnar på alla bolag som har varit här idag. Hur jobbar ni med, om vi börjar med elektrifiering exempelvis? Ja, så vi började den här resan för många år sedan. Och egentligen tidigare än alltså att själva teknologin var inte redo då. Men vi har ju lärt oss väldigt mycket under de här åren. Och nu när celldensiteten räcker till för att hantera våra stora tunga maskiner, så är ju vi har byggt mycket kompetens under årens lopp. Mm. Så vi är ju väldigt sysselsatta nu med att dels utveckla hela vår flotta. Vi har lovat att vi ska ha hela vårt erbjudande klart 2030 som en del av vårt hållbarhetsmål. Så dels är det mycket produktutveckling kring batteri och de maskinerna, de lösningarna. Men sen är det också mycket utrullning nu. Att träna våra servicetekniker runt om i världen så att de kan hantera den här nya teknologin. Och att rulla ut det och demonstrera också värdet hos kund då i alla olika delar av världen. Men jag ser verkligen att elektrifiering tar fart. Vi har också gjort 3 förvärv senaste 1,5 åren. Både kring elektrisk infrastruktur och konverteringslösningar. Där vi kan då konvertera om existerande dieselutrustning till batterimaskiner. Ja, för det är ju en sån fråga som man börjar tänka på direkt. Vad händer med alla andra? Ja. Alla annan utrustning? Ja, så där ser vi en möjlighet att göra det arbetet och bygga in det som en del av vårt serviceerbjudande. Mm. Att vi kan bygga om en maskin. När vi gör ganska ofta ändå ombyggnationer där man byter ut de större komponenterna. Och då skulle man i ett sånt erbjudande kunna, i en sån produkt skulle man kunna lägga in en konvertering från diesel till batterielektriskt drivlinor. Mm.
Och andra hållbarhetsmål, vad har ni för mål där? Vi har liksom satt ambitiösa hållbarhetsmål både på att halvera CO2-utsläppen från vår operations, alltså från vår produktion. Även från transporter ska vi halvera CO2. Det här lyfter vi mer och mer volymer nu från att flygfrakta till att köra med sjöfrakt. Mm. Så där har vi också riktigt bra framdrift. Vi investerar i solpaneler på väldigt många ställen runt om i världen nu för att se till att vi har förnybar energi. Och sen är det väldigt mycket kring våra produkter. Då, som jag sa, då, 2030 ska vara hela vårt erbjudande fossilfritt. Så väldigt, väldigt, väldigt spännande. Vi har också satt ambitiösa mål att dubbla antalet kvinnor i operativa roller. Vi tror mycket på inkludering och mångfald som en möjliggörare för att framtidssäkra bolaget. Mm. Och automatiseringen, hur jobbar ni där? Är det också en del av hållbarhetsmålen? För det känns som att det kan förhindra skador. Och absolut. Så automation, det finns ju flera drivkrafter med det. Men det är ju, framförallt är det ju liksom säkerhetsdimensionen. Varenda operatör som man kan plocka bort ifrån hytten och till ett kontrollrum så har man ju minskat risken för olyckor. Så att hela det arbetet, där är vi ju långt framskridet och där rullar vi ju ut de här produkterna runt om i hela världen, både ovan och under jord. Så det skulle jag säga är ju väldigt mycket i industrialiseringsfas, och det handlar om att egentligen lägga till mer maskiner hela tiden, bygga ut flotter och leverera det värdet. Det vi arbetar med kring produktutveckling på just automation så är ju nu blandade flotter. Om en kund har maskiner från olika maskinleverantörer, att då bygga avancerade trafikledningssystem som kan hantera maskiner ifrån olika bolag i ett och samma system på ett säkert sätt. Så det är det vi lägger mest våra produktutvecklingsinsatser på just nu. Mm. Hur gör ni för att differentiera er från konkurrenterna? Vi tror väldigt mycket på hastighet och att vara den som är liksom snabbast fram med de tekniska lösningarna. Därför satsar vi satsar mer än vad vi någonsin har gjort på produktutveckling. Och det här liksom att hela tiden ha de bästa utrustningarna, att ligga i framkant, det är klart en möjliggörare för att differentiera sig mot konkurrenterna. Men sen är det också att bygga en väldigt stark eftermarknad. Därför det är ju eftermarknaden, de personerna, våra servicetekniker där ute som faktiskt ser till att de här maskinerna som vi sätter på marknaden levererar det värde som vi har lovat kunden över tid. Så att det fokuset på att stärka liksom kompetensen och våra förmågor ute på eftermarknaden, det är otroligt viktigt för att kunderna ska liksom få den effekten de behöver av de här utrustningarna som vi sätter på marknaden. Mm. Helena, det är ju mycket visioner här nu och många ambitioner, men om vi kollar om det närmaste året, vad ser du för triggers där i Epiroc? Alltså om man tittar på det vi har haft en fantastisk orderingång under fjolåret och även första kvartalet här startade ju otroligt starkt. Vi har ju förstås utmaningar som de flesta andra med leverantörskedjorna som fortfarande är skakiga efter pandemin. Och det är både liksom på inflödet av komponenter och utflödet av färdiga produkter. Så det är väl det som vi har störst fokus på nu, att liksom rampa upp och se till att leverera det här som vi göra om orderingången till fakturering. Mm. Men sen att fortsätta ligga i framkant med de här, liksom inom de här teknologiskiftena som sker. Men vi har också varit aktiva på förvärvsfronten. Just att komplettera då med kapaciteter och kapabiliteter som vi behöver för att kunna liksom stärka vår teknologiposition. Mm. Ja, spännande. Tack så mycket. Tack.